På lördag sätter Allsvenskan igång igen efter EM-uppehållet. Vad har ni gjort under EM-uppehållet? Ja, först och främst hade vi 10-12 dagar helt ledigt. Vissa var väl på semester och vissa var hemma. Har väl hållit igång lite grann med löpning och lite sånt där. Men annars har det varit ganska lugnt. Sen startade vi med träningen och har kört en liten mini för säsongen, om man säger så, igen. Så att, och nu börjar vi ladda inför lördag. Hur mycket träning har det blivit? Vi har ju tränat lite dubbelpass och så i veckan nu med. De två första veckorna efter uppehållet så körde vi dubbelpass två gånger i veckan. Så att det har varit rätt många pass på kort tid och någon träningsmatch och sådär. Så ja, det var som sagt en liten mini-försäsong. Mm. Hur känns det nu att komma igång igen efter EM-uppehållet? Ja, det är ju detta man har väntat på. Det blir lite konstigt där man spelar några omgångar. Och sen så blev det ett litet uppehåll och break här när det så varit både fint och väldigt dåligt väder har det klart också varit, men man vill ju spela fotboll när det är sånt här väder som idag i alla fall, så det ska bli skönt att komma igång. IFK Norrköping hemma här på lördag på Strandvallen, vad tror du om den matchen? Norrköping har väl varit lite upp och ner och sett dem några matcher, de känns väl lite stabilare än förra året. Samtidigt så har vi haft rätt så bra koll på Norrköping när vi har mött dem innan här, både här på Strandvallen och där uppe. Men det är som sagt, varje match får sitt liv och det gäller att gå ut och lägga ner en arbetskraft liksom för att få med sig något därifrån. 16 poäng samlade Mjällby ihop innan EM-uppehållet. Det är 6 poäng ner till kvalplats och 6 poäng upp till andra plats. Vad tycker du och vad tror du om årets allsvenska? Ja, alltså, man är väl både nöjd och missnöjd på ett sätt nu än så länge. Så att, vi har kryssat lite för många matcher. Förlusterna har inte varit så många, 2 stycken bara, det är starkt. Men det är en lång och jämn serie, så att vi kommer att få kämpa hela säsongen ut, det vet jag. Så att, men det är bara att ta en match för taget, den gamla kluschen liksom. Vad krävs utav Mjällby nu under hösten för att få en framstående placering i årets allsvenska? Nej, det krävs ju så som vi har gjort i de flesta matcherna. Tro på vår metod, inte bli nervösa, gå ifrån vår spelare bara för att vi ligger under eller tagit ledningen, utan jobba med vår metod som vi har och fortsätta liksom ha spelare i bra form. Det har varit liksom bra konkurrens på många positioner här och tagga varandra på träningarna. Det är liksom allt det här som gäller för att hamna längre upp. Här på Strandvallen spelar vi på naturgräs och under hösten eller våren så var det bara en bortamatch på konstgräs och det är 6 matcher nu under hösten eller efter EM-uppehållet. Hur ser du på det? Ja, konstgräset är ju lite annorlunda att spela på det, klart. Vi har väl haft blandad kompott när det gällt konstgräsmatcherna, framförallt på bortaplan såklart. Men vi är nog rätt vana vid att spela på konstgräs nu, så att det är väl inget vi springer runt och tänker på så. Ditt tips nu inför lördag, hur slutar Mjällby Norrköping? Jag tror vi vinner med 2-0. Tack så mycket. Tack. Simon Nilsson, han fick ju en smäll på knät när vi spelade cupen i Ronneby mot Kalmar och Djurgården. Och det är ett uttänt ledband på utsidan knät plus lite blödning in i knät runt menisken. Men han är på god väg och förväntas redan nästa vecka vara igång med bollträning lite lätt. Va? Så 2 veckor tills han ska vara på banan. Dessutom Craig Henderson som har gått för fullt här nu och haft full utdelning kan man säga. Han har spelat 4 matcher och tränat väldigt intensivt och baksidan har hållit alldeles förträffligt. Däremot har han blivit lite stel i vänstra vaden, kände av i förrgår och körde en lugn träning igår. Betydligt bättre idag, men vi tar inga risker med honom där utan han får rehabba idag och
vara klar för träning på måndag igen riktigt ordentligt, så att han inte drar på sig något annat nu när det andra har fungerat så bra här hela sommaren. Annars är det inga andra som står på skadelistan? Nej, inte i nuläget, tack och lov. Man vågar knappt säga det, för då är det väl något som händer på träningen, men vi håller tummarna bara. Ja, det gör vi allihopa. Tack så mycket. Tack ska du ha. Färgerna vi bär, laget med fart, Mjällby såklart.